Hejsan allihopa! Jag heter Rabin Hillel och jag är Göteborgs rabbin. Välkomna till Göteborgs stora synagoga. Idag ska vi lära oss om kippa, talit samt tvillin. Varsågoda! Att bära en kippa är bara en minhag, det vill säga en sed, och inte en befallning. Därför, oavsett om man bär kippa eller ej, gör man inte fel. Det är inte ett religiöst misstag eller en synd. Trots det är det en mycket utbredd sed bland oss judar. Det är en symbol att jag är en jude, ett tecken på att jag tror att det finns en gud över mig. När man går in i en synagoga förväntas det att man bär en kippa eller en annan huvudbonad. Jag bär min kippa strax efter uppvaknande när jag går upp ur sängen och bär den hela dagen tills det är dags att sova, utom naturligtvis vid bad och simning. En annan huvudbonad tillåts också. Kippans form är inte viktig, så jag går med en hatt när det är kallt utomhus. Det står i Toran att när man bär ett plagg med fyra hörn måste man ha tzitzit på dem. De flesta plaggen vi bär idag har inte fyra hörn. På grund av det ser den ära att bära en talit under morgonbön varje dag, shabbat och vardagar, både när man bär hemma eller i synagogan. Den gamla ashkenaziska seden är att inte bära en talit under tefila innan man gifter sig, förutom när man går upp på biman för att bli tilldelad en heder såsom att öppna toraskapet, få en alia eller leda gudstjänsten. Den jäkesseden från tyska judar är att bära taliten från bar mitzvah. Sefaradim och andra östjudar ger talitot även till sina unga barn. En talit är ett stort fyrkantigt tygstycke, vanligtvis gjort av ull, med en tzitzit i varje hörn. Det finns talitot med svarta, vita, blåa och andra färgade ränder, men färgen är inte viktig. Idag har många talitot ett blått snöre i tzitzitarna, en inversion, och sätter ett blått snöre på varje hörn tzitzit. Men enligt den judiska lagen är talit kosher även utan ett blått snöre. Man kontrollerar att alla fyra tzitziot inte är trasiga och öppnar taliten helt. Innan man sveper in sig i taliten ser man välsignelsen. Omedelbart efter välsignelsen sveper vi in oss i taliten. Baruch atah Adonai, Eloheinu melech ha'olam, אשר קידשנו במצוותיו וסיוונו להתעטף בסיסית. Man bör bära den med två hörn framför och två hörn bakom, på ett sätt att den täcker huvuddelen av torson. Många människor täcker huvudet med taliten under amidabönen, men det räcker att taliten hänger från axlarna. Toran säger att tzitzit är en påminnelse om Guds bud. Förutom den talit som bärs under bön, har även många människor en liten talit under sina kläder så som ni ser här. Vissa lämnar sina tzitzit hängande utanför byxorna, medan andra bär dem helt under sina kläder och endast de vet att de finns där. Att ha en liten talit på sig undantar inte på något sätt att personen måste ha en stor talit på sig under bön. På en vardag, efter att man tagit på taliten, kommer tefillin. Tefillin används inte på shabbat och bibliska helgdagar. I fyra platser i Toran står det att man måste binda ur på armen och på huvudet. Dessa fyra stycken är skrivna i tefillin på bitar av hud som kallas pergament eller klapp på hebreiska, av en speciell skriftlärd eller sofer på hebreiska. På armtefillin är dessa fyra stycken skrivna på ett långt stycke pergament som rullas upp och sätts in i läderlådan. På huvudtvillin är samma fyra stycken skrivna på fyra stycken pergament och var och en av dem sätts in i ett separat avdelning i läderlådan. Lådorna sys fast
och ledde remmarna fäst och binds med speciella knutar. Armtvillin bärs på vänster armen. Om man inte är vänsterhänt, då bärs den på högra armen. Den bärs på biceps, på överarmen. Det är inte nödvändigt att ta av sig sitt klocka när man tar på sig tvillin. Men man måste vara försiktig så att tröjarmen inte hamnar mellan tvillin och armen. Man sätter tvillin på plats och innan man drar åt ser man välsignelsen. Det är mycket viktigt att inte prata under läggning av tvillin tills båda tvillin är på sina platser. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם אשר קידשנו במצוותיו וציוונו להניח תפילין. Efter välsignelsen är armtfilin åtdragen och lindas sen 7 gånger runt underarmen. Och sen lindas resterande lederremmen runt handen. Sen sätts huvudtvillin på platsen på huvudet. Platsen för huvudtvillin är på toppen av huvudet, ovanför hårfästet och inte på pannan. Många personer gör fel här. Ingen del av tvillin får vara på panna, utan hela tvillin måste vara på hårfästet eller där det var när man var yngre innan började bli skalig. Om tvillin sats på panna uppfyller man inte mitzvan och det är som om man inte alls har satt på tvillin. Torans vers mellan dina ögon betyder uppe på toppen av huvudet med en mitten i linje mellan ögonen. Man måste vara noggrann att en kippa inte hamnar mellan tvillin och huvudet. Jag gillar att använda en spegel för att vara säker att tvillin är placerade korrekt. Knuten av huvudtvillin måste vara längst ner bakom huvudet, under benet vid nackens början. Innan man drar åt huvudtvillin ser många ashkenaziska judar en andra välsignelse. Baruch ata Adonai Eloheinu melech ha'olam, asher kidshanu b'mitzvotav v'tzivanu al mitzvat tefillin. Efter att ha dragit åt ser de Baruch Shem Kevod Malchuto le'olam va'ed. De två ledremmarna sätts på framsidan av kroppen, hängande längst bröstet. Efter att huvudtvillin har satts på plats, lindas armtvillin ledremmen runt handen i formen av hebreiska bokstavskin. Tefillin är en påminnelse att alla våra handlingar och alla våra tankar bör uppfylla Guds vilja. Klädd i detta sätt börjar vi vår bön. När vi tar av tvillin och talit gör vi det i omvänd ordning. Första lindar vi upp lederremmen på handen. Sen tar vi av huvudtvillin. Sen tar vi av armtvillin och sist tar vi av taliten. Både talit och tvillin används enbart under dagen, det vill säga före solnedgången. Vanligtvis lägger vi dem på morgonen under shacharitbönen.
Men om man inte hade gjort det av någon anledning, kan man lägga dem under min ha eftermiddagsbönen eller annan stund på dagen innan mörkrets inbrott. Men hur är det med kvinnor när det gäller talit och tvilling? När det står i Toran om syssittbudet, står det: tala till Israels barn och säg till dem att de ska göra tzitzit, Israels barn. Kvinnor och flickor ingår verkligen i begreppet Israels barn. Då ser man att det inte bör finnas någon skillnad mellan kvinnor och män när man talar om mitzvan att bära tzitzit. På samma sätt är det med tvilin mitzvan. Som det står i Toran är det skrivet som en befallning till alla israeliter. Och Moses sa till folket: kom ihåg den dag då du drog ut från Egypten, träldomshuset. Det ska vara som ett tecken på din arm, som ett påminnelse mellan dina ögon, så att Guds Torah ska vara i din mun, för med stark hand tog din Gud dig ut från Egypten. Kvinnorna togs verkligen också ut ur Egypten. Trots det är män enligt den ortodoxa förståelsen förpliktigade att hålla dessa två mitzvot och kvinnor är befriade från dem. Men också enligt denna förståelse får kvinnor hålla dessa mitzvot om de vill. Om en kvinna vill sväpa in sig i tzitzit får man inte förbjuda det, skrev Maimonides, och så står det i Shulchan Aruch. Talmud ger exempel på en känd biblisk kvinna, Michal, King Shauls dotter, som brukade lägga tefillin och rabbinerna hade inget problem med det. Detta är den ortodoxa förståelsen. Enligt andra rabbiner, inklusive dem i både den konservativa och några i den ortodoxa litterära rörelserna, omfattas kvinnor i vår tid av samma befallningar som män och måste också hålla dessa bud. Det är allt för idag. Tack så mycket och vi ses i synagogan.